Sedamdeset i dva. Šti tvo. Šti tvo. Nešto morati. Moste nogot. Moste nogot. Morati. Moste. Moste. Moram poslati pismo. Jag måste skicka iväg brevet. Jag måste skicka iväg brevet. Moram platiti hotell. Jag måste betala hotellet. Jag måste betala hotellet. Moras rano ustati. Du måste gå upp tidigt. Du måste gå upp tidigt måste puno raditi. Du måste arbeta mycket. Moras biti tocan, tocna. Du måste vara punktlig. On mora napuniti reservoar. Han måste tanka. Han måste tanka. On mora popraviti auto. Han måste reparera bilen. Han måste reparera bilen. On mora oprati auto. Han måste tvätta bilen. Han måste tvätta bilen. Ona mora ukupovino. Hon måste handla. Hon måste handla. Ona mora, chistiti stan. Hon måste städa lägenheten. Hon måste städa lägenheten. Ona mora, prati, ruble. Hon måste tvätta tvätten. Hon måste tvätta tvätten. Moramo odmah ići u školu. Vi måste snart gå till skolan. Vi måste snart gå till skolan. Moramo odmah ići na posao. Vi måste snart gå till arbetet. Vi måste snart gå till arbetet. Moramo odmah ići k liječniku. Vi måste snart gå till läkaren. Vi måste snart gå till läkaren. autobus. Ni måste vänta på bussen. Ni måste vänta på bussen. Mårate chekati vlak. Ni måste vänta på tåget. Ni måste vänta på tåget. Morate checkati taxi Ni måste vänta på taxin Ni måste vänta på taxin